Vi är Spelskaparna. Välkommen till Spelskaparna, podcasten om personerna bakom spelen. Vi har nu nått fram till avsnitt 13 och i detta avsnitt är det Jenny Brusk som är gäst. Jenny jobbar nu för tiden inom akademin på Skövde högskola med spel, men hon har tidigare jobbat som programmerare och projektledare. Mycket runt 2000-talet och bland annat har hon jobbat på spel som Backpacker 2, Fest i Mumindalen och Kosmopolska. Det blir ett intressant samtal och nu tycker jag vi lyssnar på det. Ja, Min relation till datorer, alltså jag stötte ju på datorer när jag gick i gymnasiet, men det var faktiskt väldigt roligt. Det var ju på den tiden, det här är ju några år sedan då va? Mitten på 80-talet, början på 80-talet kanske så hade vi ju datorer och då hade vi en musiklärare som var väldigt fascinerad av datorer. Så att han försökte få oss att programmeras. Han hade så här färdiga skript som vi skulle liksom implementera. Och vi var ingen som fattade någonting. Så här, varför? <laughs> Vad ska det här göra? Och sen vet jag, då kunde man liksom använda det som ordbehandling och så, där. men det var liksom på den nivån. Sen så kan man inte säga att eh, det satte igång förrän jag egentligen började på universitetet. Och Då studerade jag ju datalingvistik. Och då använder vi förstås datorer hela tiden. Så att det var väl egentligen första gången jag fick en relation till datorer kanske. Men eh, jag måste bara plocka upp det här med musikläraren. Det var ju lustigt att det var just musikläraren ja. då, som, ja, av alla liksom. Ja, Men det, han var det var en, faktiskt. På, av någon anledning liksom, intresserad då? Ja, jag. och jag menar på den tiden fanns det ju ändå människor, så att säga. föräldrar och så här till, tror jag. Till såna i min ålder som hade intresserade föräldrar. Men eh, mina föräldrar var liksom inte inne i det där alls. Så att jag ja. hade ju ingen liksom, relation till datorer överhuvudtaget. Så han var väl en av dem. Ja. Som, så då blev det han som drev det liksom, på skolan det. också. Ja, men det är klart, det är väldigt svårt att få någon att förstå vad det är man håller på med. <laughs> Kanske. Men hur kom det sig att du valde datorlingvistik då? <laughs> Det här är liksom mig i ett nötskal eh, Jag hade ju då jobbat eh, något år och så bara kom på, nej nu vill jag nog börja plugga och det här var ju i augusti och du vet ju att ansökningarna är ju då i april. Ja. Mm. Men då i augusti kom jag på att, nej men börja plugga det är det jag ska göra nu. Så tänkte jag, men eh, hur gör man då? Eh, och vad kan man börja läsa nu? Så att, men då hade min morbror då som jobbade på institutionen för språkdata då, han hade, han hade liksom försökt att få alla, vi är en ganska stor släkt så där, mm. med ganska många kineser. han hade liksom försökt få någon att intressera sig för, för, för att jobba med språkteknologi då, i olika former. Och det var ingen som riktigt förstod vad var han höll på med heller. Men så, så var det någon sån här, det ringde någon klockan, han hade pratat om någon utbildning, liksom. jag, jag kollar med honom <laughs> så kan jag ju se om det finns några platser kvar. Då. Ah, så var det den här utbildningen inom datalingvistik ett program som de hade och, och så kollade jag lite i katalogen, ah, det verkar väl okej, okay. för jag hade ju läst humanistisk och jag hade dessutom läst in teknisk, jag hade ju liksom båda gymnasiekompetenserna så att säga. Så Jag chansar väl på det då, så ringde han Vad tror du, tror du det finns några platser kvar eller? <laughs> <laughs> han bara, Men kom dit första dagen, liksom. det brukar jag gå bra, så att jag hade inte sökt. Så jag går dit och är så här jättekäck och pratar med sekreteraren. Ja, ja, här är mina betyg. <laughs> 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 och sen det här är det också så här konstigt som jag kommer ihåg. Att, för då, då fick jag vara inne där liksom, på institutionen, där han var, så jag träffade honom där då. Och då, och då den första jag möter där inne, det är liksom Sture då ja. som ju då, eh, satt som, som ständig sekreterare för akademin. Det hade jag ju ingen aning om, det, och jag satt där det. Och, Nej, ”jag har läst det här <laughs> <laughs> Jag visste inte vem han var. Så, här, efter, ja, men det var ju, så att jag satt ju liksom och pratade med stora Alen där. Och, första dagen. <laughs> första dagen, liksom. Och sen så började jag bara, för de hade ju platser över då. Så att, så det var, jag ska säga jag hade faktiskt ingen aning om vad det var jag började på. Men sen så tyckte jag det var alltså, svinkul, så att jag blev kvar ja. och tog min examen då. Efter fyra år. Men vad va, va var det egentligen? För det, det säger jag inte med i mycket heller faktiskt. <laughs> nej, men alltså. det är ju alltså där, där man behandlar naturligt språk med hjälp av liksom, teknik då. Alltså naturligt språkprocessering pratar man ah, om. Och så ja, språkteknologi, ja, okay. maskinöversättning, dialogsystem. Just det. Ja, nej. men det var väldigt roligt. Om man är, är lite som att man inte kan välja sida, så är jättebra då. För jag kände att jag var ju både humanist och intresserad av teknik. Så ja. att det blev där, då behövde man ju inte välja. Det var ju perfekt. Ja, men det, det, det behövs mer av den typen. Det känns som att det är väldigt konstigt det där, som att man skulle se det som två olika läger. Det tycker jag är ganska tråkigt, att, att det ofta är liksom att, man inte bryr sig om den andra sidan när man är på... Ja, och faktum är att det är när man kombinerar det, som, som det blir intressant, tänker jag. Alltså tekniken i sig är väl inte så intressant, om man inte applicerar den på någonting som man tycker är intressant. Nej, precis. Och det är egentligen exakt samma som med spel, så alltså, där har du exakt samma kombination egentligen, att ja. du har just de här så konstnärliga, humanistiska, ämnena där du, som du kombinerar med teknik och så blir det intressant. Verkligen. Okej, okay, så du började med utbildningen där, men vad, hur hamnade du sen in i spelbranschen? Ja, det tänker jag så. Ja. <laughs> ja, men när jag var klar så, så började jag jobba på universitetet och sen blev jag uppringd av en man som säger, ja, jag är kompis med honom, så vi en gemensam bekant då. Och ja, men vi söker en programmerare till vårt spelföretag, skulle vi vara intresserade av det? Jag, eh, spel, tänkte jag. Jag hade ju suttit liksom, under hela mitt examensjobb och bara suttit och spelat spel, typ. Eh, jag ägnade ju som kanske 70 av tiden åt att spela spel och 30 åt att skriva på mitt exjobb. Så jag kände bara, det här kan ju bara vara kul. Eh, och detta var ju 1996, då, början på det. Så att jag bara, ja, <laughs> jag, jag kommer. Och så glömde jag glömmer aldrig när jag åker dit då, på anställningsintervjun, för de var så där himla positiva. för Jag tror att de ville ha en tjej. Liksom. De kände att de behövde ha lite mer liksom, blandad uh, arbetsstyrka. De var fyra killar som jobbade där då. Så de var ju superpositiva bara att jag var där tror jag. Mm. Uh, och de ställde sig, ah du, uh, har du jobbat någonting med Photoshop? Och, det, och jag bara så här, Photoshop, det, vad är det? <laughs> jag har ingen aning. Så här, Hur får de saker att röra sig på skärmen? Du vet, jag, du vet, jag hade ingen aning om någonting. Jag hade Nej. bara med, jag kunde liksom, visst men, jag kan väl liksom jobba med språkprocessering och sådär. Men mm. bilder och vad eh, de pratar om, ja, vi använder filemaker, jag har lämnat det en gång? Så jag bara, va? Eh, eh, nej, <laughs> <laughs> alltså, jag kunde visst vara nöjd med men jag kan prolog. <laughs> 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 så att egentligen kände jag det här kommer ju inte att gå bra, jag kan ju ingenting av det här som de frågar, men de var supernöjda bara, ja du kan börja det <laughs> Och sen, herregud, det var ju inte svårare än att de, jag menar, jag kunde ju programmera liksom, så att de, det var ju bara att lära sig det. Så de jobbade, då jobbade vi i director, ja. eh, macromedia director, så att det var ju inte, det var ju inte den mest avancerade programmeringen det handlade om heller. Så att då fick jag ju egentligen bara skolas in och sen, som min första projekt det var ju, fest i jag fick programmera när Muminpappa skulle vakna upp. Ball, det är som kända ballongspelet. Det tog mig liksom hur lång tid som helst, men, men det var väldigt, väldigt roligt. Ja. Var det, tyckte du det var läskigt då? Alltså, för det, det där kan ju vara ganska jobbigt, tänker jag, om man känner så här att, oj, det här, jag kan inte de här grejerna på förhand. Liksom. Ja, lite var det ju så. Men samtidigt så bekom det mig inte så där himla mycket, för jag, tänkte, jag tyckte bara det lite kul. Ja. Jag tänkte, det kan väl inte vara så himla ja, det, det, svårt. Jag tänker, det, är väl, det där är väl hemligheten till att eh, klara av det, helt enkelt. Att ja, lite man, så. Att man kör, liksom. Och sen var det ju någonstans att, Ja, alltså jag kom ju också från, jag höll ju på med musik, så att jag var ju väldigt intresserad liksom, naturligtvis av, av de här konstnärliga uttrycken också. Och jag vet att när jag då skulle sluta på universitetet, då vet jag att han som jobbade som vaktmästare, han var en väldigt speciell person så jag var som jobbade som vaktmästare. Alla kände honom, han var, väldigt, han var väldigt intellektuell. Och han bara, Men Ska du sluta här och börja i spel? Är du klok? Det, det, liksom, Han du jobbar på den finaste arbetsplatsen, liksom, med såna här fina, höga värden, och så ska du ner och göra spel. eller kan du sänka det så lågt? Så, så då. Men jag tror att jag såg det nog mer som att jag... Alltså det var som ett, för mig var det som ett sätt att kombinera liksom, det jag hade pluggat med mitt musikintresse. Alltså det, blir kanske inte konstigt, men alltså, så det var nog mer det som gjorde att jag kände att det här, att alltså, göra någonting som bara är kul, det kan ju inte vara fel. Så att jag har ju... Att skapa någonting som skapar nöje för någon annan, det ligger ju väldigt mycket i det när man håller på med musik mm. också. Så att det var för mig var det lite samma sak, att man bara, det finns någon stor tillfredsställelse i, i att skapa positiva upplevelser för andra. Så att jag, där tror jag liksom mycket av min drivkraft låg. Just det, intressant. Men vad, Skulle du kunna berätta lite om, om Fest i mm. Vad det var för någonting? Alltså, alltså vår USP, eller unique <laughs> selling point, det var att det var en, ett 3 spel för barn, det första tredje d spelet för barn. Det var ju en sändning med modifikation, men det var ju eh, Vi gjorde Mumin i 3D, men det var ju inte en 3D-motor, utan det här var ju förändrade bilder då, som man hade skapat i ett 3D-program. Och eh, det var då riktat barn. Så att vi hade fått en licens på det här i kombination Vi skulle göra Backpacker 2, det var ju det som, som förlaget ville. Och då hade vår chef då, Jens Thorsen lyckats eh, förhandla fram att vi också skulle göra ett spel som Polska. Kosmopolska. Sen ville också den här förläggaren att vi också skulle göra den här mumin för de hade fått licensen för, för Muminvärlden och då ville de att vi skulle göra sånt. Så att de, Backpacker och Fest var väl egentligen sånt som förlaget verkligen ville att vi skulle göra och det tredje projektet, Kosmopolska, var ett projekt som, som vi ville göra. Så att det skulle då bli ett barnspel. Och det, när jag kom dit så hade de liksom satt grundstoryn så där. Så att jag började väl med, med att liksom rita upp lite flödesdiagram och lätta liksom upp värden och så där. Men, men sen var, jobbade vi ju lite så här, att okay, vi ska, ha, här ska, man ska börja med att väcka alla, hur ska de göra det? Och så, okej, okay, han, ska, han ska ha det tror Jag inte att jag... Alltså jag tror att det redan var bestämt, många av de här ja. modulerna som skulle implementeras. Så, så det får du ta. Så att, ja, jag gör väl någonting, hur ska det funka? Ja, men typ lite så här. Det var inte så att man satt med liksom ett designdokument, så som vi säger till våra studenter att de ska göra idag. Utan man, det var mer att göra ett spel. Och det är så intressant, för nu när man tänker tillbaka på hur man skapade spelet, man pratar om det här med spelbalans och alla med hur saker och ting ska röra sig, det, det, fick vi, det var ju bara trial and error. Liksom. Det var mm. bara, ja men nu verkar det kännas som en bra, som bra balans i spelet. Men det tog ju jättelång tid, eftersom det var det första som jag gjorde där. Det, det fanns ju några som grejer som var väldigt bra, tycker jag, med det spelet. Det ena var att vi, vi faktiskt la resurser på det. Alltså det, var, det. Vi var väldigt många att det skulle bli ett väldigt bra spel. Men det innebar ju också att vi tog in riktiga röstskådespelare, alltså riktiga Aha. Mumin, alltså de som hade spelat in tv-serien tidigare. Ah, så att vi åkte ju alltså till, eller jag var det som åkte till, till svenska eh, teatern i Helsingfors. Och eh, hade kontakt med dem där då, så vi har ju, det är ju liksom där, liksom original i Lilla Mio. och original med min mamman och, och så där. Och sen tog vi kontakt med Peter Lundblad, för han hade ju gjort eh, Vem ska trösta Knyttet? Så han var ju också väldigt förknippad med Mumin och Muminvärlden. Så han gjorde ju all musik till ah. spelet. Och det var ju också otroligt häftigt. Han berättade om hur han hade träffat Tove Jansson första gången. Det var så här väldigt... Så vi levde liksom i den här världen. Vi satt och, och läste alla de, här, alla de här serietidningarna som finns, eller serieböckerna då, med Mumin som är helt fantastiska. Men, ja, men så det var, det var ju en väldigt rolig produktion, faktiskt. Men, men vad, bara för att få en liten klarare bild här för mig då. Detta var på PAM Vision. Uh -huh. Ja, då hette vi Tati. Okej. Okay. Mm. Och hur, hur många var ni? Fem personer. Men då Oj. hade vi ju så att det var jag och eh, två till, det var han grafiken och så var det en till programmerare som jobbade med Mumin. Och sen jobbade den andra programmeraren, alltså båda vi programmerare jobbade också lite i ett annat, då jobbade också med, med Backpacker 2 samtidigt kan man säga, men det var främst min chef och den andra grafiken då som jobbade med Backpacker. Sen hoppade vi in där och gjorde vissa delar då. Och sen när vi var klara med MIMI, så hoppade vi in på det projektet helt och hållet. Men, men du, du fick också andra arbetsuppgifter här, förstår jag, om du flög ja, till Helsingfors. – Vi gjorde det liksom och... allt. Ja, men alltså, jag, jag, alltså, jag kan säga att när det är så få, så ja, får ja, ja. man jobba med ljudredigering – och man får jobba ja. med bildredigering. Sen att jag, jag skulle aldrig rita någonting, för det, det, det är inte min grej. Då. Men att liksom redigera bilderna och se till... Och så, vi fick, fick, på den tiden fick man så här, jobba med paletter. Man måste ha liksom, en specifik palett. Vi hade ju bara 256 färger. Ja. Så då fick man ju jobba med sådant arbete, liksom, att se till att eh, alla bilder hade en, en unik palett. Ja, och också sagt var ljudredigering. Vi spelade in, ljud, alltså, vi spelade in så att säga, röster innan vi skickade iväg dem för, för riktigt röstskådespel. Då. Så att det var ju mycket, vi gjorde verkligen allt möjligt. Vi var med och skrev manus, gjorde tillsammans, <laughs> vi gjorde designen tillsammans. Så att allting skapades ju liksom i, i teamet på något sätt. – Låter kul. – Ja, det var ju det. Det var ju fantastiskt roligt och det kan jag nästan tycka är synd för de som var på det stora företaget, att man bara ska sitta och göra sin enda mm. grej. För det är ju också, det så får man sån distans till produkten som helhet och sen är det ju, jag skulle nog bli lite uttråkad också om jag bara vill göra en <laughs> grej. Jo, Men hur, när det här väl släpptes, fick du någon feedback på liksom vad, vad folk som spelade tyckte om det och så? Ja, alltså det blev ju jättepopulärt faktiskt och sålde jättebra och vi fick ju översätta det till flera olika språk. Vi hade ju Den roligaste översättningen var nog när den skulle översättas till japanska. I äh. Japan är de ju helt tokiga Mumin. De är egentligen tokiga i allting som har med Finland att göra. Och framförallt Mumin. Så att den skulle självklart då översättas till japanska. Men det gjorde ju inte vi, utan det var ett företag som, i Japan som översatte det. Så att säga. Men vi fick ju då hela tiden bilder så att vi kunde se hur det blev. Men det absolut bästa var när jag fick en, ett fax med eh, liksom en, en ritning och så var det jättemycket liksom text på japanska. Och jag förstod, som, okay, det är någonting som är fel här. Liksom. Och sen så börjar man så förstå, okej okay, det verkar vara det här, det, sista, det avslutas med liksom att man ska dela ut inbjudningskort till alla i världen. Mm. Och då åker man som på en tågbana, åker runt. Och sen när man ser den här bilden som de har skickat med så förstår man att, okej okay, det är tågbana, det är fel någonstans i tågbanan. <laughs> Du vet, och så okej, okay, var det verkligen det liksom? Men du vet, hela det här pappret, det var bara liksom, hur mycket japanska tecken som helst. Och så det liksom den här bilden och så någon, någon liksom inringar typ här, helt fel. Och det var ju fantastiskt. Men det är också, den blir ju väldigt, väldigt japanska versionen. För den, det är ju, just de här japanska tecknen gör ju bara, det blir, ja det är väldigt, väldigt Och sen så översätts den ju till, ja, ett, ja franska, engelska, norska, danska, finska, ja jag minns inte, men det var ju väldigt många språk mm. som den översattes till och gick väldigt bra. Jag träffar ju faktiskt fortfarande ungdomar nu då och även nu studenter som, det här var typ ett av de första spelen som de spelade. Um, <laughs> jag, vet, jag satt på flygplanet någon gång och skulle åka till USA. Då sitter jag jämte en ung tjej. Och så säger, sitter hon och så säger hon, lite på sig och Vet du vad det är för speciell dag idag? säger hon. Ja, så ja det är min födelsedag. Nej! så det är min födelsedag också! Det är min 18-årsdag. Och så började vi prata då. Liksom. Så vi satt där och fyllde år, längst bak vid toaletterna och, och tyckte jättesynd om oss själva att skulle fira en sån usel födelsedag. <laughs> uh, och då visade det sig, för hon frågade var jag stod dit och då skulle jag dit på en, en sån här Game Design Think Tank-konferensaktig sak. Då. Ja. Uh, för jag berättade att jag jobbar med spel och så. så och ja, jag har jobbat med Fest det var mitt första spel. Jag älskade det spelet, det var mitt favoritspel! Och det, och det blir så fa <laughs> fantastiskt du vet, när man är så sådär massor med år senare sitter och liksom hör någon som, tyckte, som verkligen har spelat spelet. Alltså ja. en, en konsument, man får träffa dem. Alltså det var helt ja, ja, magiskt faktiskt. De har verkligen en, sån, en, en del av barndomen. Liksom ja. och, ja, det är och det är en del som plockar fram de här gamla spelen liksom som man har gjort. Åh, det är spelet! Det, var, du vet, det, var, alltså det är snart 20 år sedan som vi gjorde de här spelen. <laughs> det är helt galet. Fortfarande liksom så, finns det ett eko. Från ja, precis. Ja, det är häftigt. Men, men vet du då, jag är, eftersom jag själv jobbar med quiz och sådär så är jag lite extra nyfiken på, på backpacker då. Mm. Vet du, för du kom in vid backpacker två, men ja. vet du liksom bakgrunden hur, hur det där, startade, alltså första Backpacker. Ja, alltså om inte jag minns helt fel, så var det så att Jens då, som var min chef, var ju en av de som var grundarna till, till Backpackeriet, tillsammans med Stefan Ganell. De var kompisar såhär och, och jag tror det var så här, att Jens var liksom inte så himla mån om att resa, men man skulle ju resa, det var ju mycket det här med att man skulle tågluffa ja, och ha sådant. men han var också väldigt intresserad av just typ såhär, att se här frågespelen så där, så att, jag tror att det var ett litet sätt för honom att hitta, att, hur kan jag resa utan att resa? <laughs> Perfekt lösning. Så att det började någonstans där liksom med det här, ja, att det här resintresset fanns ju väldigt stort då på den tiden mm. också. Det här, just det här med tågluff och de här bitarna. Eh, så då började de göra det här spelet, som ju blev en enorm succé. Och, eh, så att jag tror att det var så det började. Och just, så just att han var väldigt, väldigt intresserad av just quizspel själv, och så alltså allting som har med frågesport att göra. Och vad, vad blev din inblandning i Backpacker 2 då? Ja, men först var det ju att jag gjorde några av de såna här småspel, som det kallas, eller minispel eller minigames. Och implementerade dem då. Men sen eh, handlade det ju också om att, eh, att ta hand om dem som... Alltså, vi, vi fick ju ragga frågeskrivare och, och ah. alltså, ta in frågor och implementera frågorna eh, in i, i själva spelsystemet. Då. Så det var väldigt mycket med den biten. Och framför allt blev det ju det sen när spelet hade släppts första gången. För då visade det sig ju att det innehöll så himla mycket faktafel. Vi hade, alltså det, vad vi inte <laughs> gjorde var ju att faktagranska, ah. utan vi hade ju liksom anställt olika journalister som skulle skriva de här frågorna. Och litade liksom på att de... Vi snackade 4000 frågor, det var inte så att vi hade tid att sitta och faktagranska, utan nej, vi fick nej, bara nej. lita på att de vi hade anlitat hade gjort det här. Då. Och det var uppenbarligen så att det var inte riktigt så, och det var heller inte korrekturläser. det fanns en hel del stavfel. Så att när vi hade släppt spelet då, utan att göra den här kvalitetsgranskningen då så fick vi en sån totalsågning av Anna Valdés då i DN, för hon var ju typ den enda personen som liksom skrev i dagspress om spel. Ah. Och det, var, det kändes ju inte så himla roligt, ett spel som då hade använts i skolor tidigare och var väldigt, du vet, ändå bygger på att det, det ska vara korrekt sådär. Så vi drog in hela utgåvan och så satte sig Oj. jag och en kille till och gick igenom, och så jag tror jag vi hade en praktikant också, det vi gick igenom varenda fråga liksom, och faktagranska, och du vet, och verkligen korrekturläste, gjorde allting och det, tog ju, det var ju <laughs> ganska massigt jobb. Och sen ut eh, igen då. Och då, då. Så då kallade vi den The Gold Edition. <laughs> och, då var det ju, och då blev det ju då blev det en succé kan man säga, för då var det ju väldigt, då var det ju genomarbetat, men mm. den här faktagranskningen skulle vi naturligtvis ha gjort innan. Men det, det där är ju en väldig skillnad, för, för när vi släppte Quizkampen första gången, så hade vi såklart också jättemånga Eh, trots att vi hade liksom korrekturlöst och försökt göra allting. Vi hade, jag tror vi hade 6 000 frågor. Eh, och då var det ändå fel, men vi kunde ju uppdatera det direkt eftersom att det var liksom, eh, med serverlösning och sådär. Så, där. så ja. det, är ju, det är ju en extrem skillnad att ni hade, så här, det ska gå i tryck. Ja, här hade direkt, ja, visst, vi hade ju tryckt liksom ett visst antal såklart kopior, det var ju inte helt billigt heller. Nej, nej, nej. Men, eh, men det var ju så att det var mycket dyrare på det sättet. Och som du säger, det här med att släppa en patch, eller vi bara uppdaterar direkt, det, det fanns ju inte på kartan. Liksom. Utan det var bara att dra in alltihopa och göra en ny release då. Men, men, <laughs> men det var ju pinsamt. <laughs> jo, men det är också intressant där, för att, för att vi har ju också gjort det där flera gånger med, med en massa andra språk. Alltså just det här när man ska granska eh, frågor på ett språk som man inte kan, kanske tecken man inte ens kan. Så då är det ju helt, man måste ju, Ja, man måste ju lita på flera olika personer och så får de korsläsa och sådär. Men det, det är ju svårt när man inte själv kan eh, avgöra liksom. Ja, är det, det är verkligen så. För att det är klart, vi har, ju, vi har ju gjort översättningar med den sen också. Men, eh, men det här minns jag inte hur vi gjorde med språkgranskning. Men där har vi ju alltid anlitat företag som har översatt, eller personer som översätter ja. på olika sätt. Men det är klart att den, det är jättesvårt då och granskade i efterhand. Gick, gick backpacker hem i några andra länder än Sverige? Sådär. Ja, det var ju framförallt Norden. Ja. Jag vet att vi var över i England, på, vi hade ju BMG då, som, som förläggare. Och det här är också en att rolig vi åker dit och träffar eh, de här förläggarna, Varav en av de här personerna är ju då Sam Hauser, 25 år, som senare då startade... GTA. Ja. <laughs> så det är också sådär. Och då var han bara så 25 om man tittar på det lite taxi och sådär. där. <laughs> Och sen så startade de ju, vad hette det, Take-Two, eller vad hey, take, sjutton hette de? Take two först? Eller, 17 hette de. Ja, var det innan de blev Rockstar? innan de blev Rockstar. Ja, just det. Det och sen det så, så blev det Rockstar och så, och så släppte de ju GTA då i den vevan. Så när man tänker tillbaka på det så är det bisarrt på något sätt. Så det finns, det finns liksom en koppling mellan Backpacker och GTA? Ja, det gör det. Ja. <laughs> <laughs> det Fråga sen, om det är Backpacker så ska du se att han vet vad det är. <laughs> Men eh, vi översätter. Den, den väl till engelska tror jag, men det, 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 det blev inte så. Jag tror att Backpacker 1 släpptes på väldigt många språk, men Backpacker 2 minns jag inte riktigt hur många språk, men det var ju framförallt i Norden som den blev en jättesuccé. Då. Ja, och, och, och så det var i samma veva så var det även nog det här kosmopolska. Mm. Och kan du berätta lite om vad det var för någonting? Det var ett spel som ursprungligen byggde på ett arbete som vår grafiker då Mattias Adolfsson hade skapat som ett sitt examensarbete på HDK. Och det var en tredje värld som handlade liksom om kampen om att ta sig till månen, alltså ut i rymden, så det var väldigt så här ryskt och östinspirerat liksom då. Och, och då skulle vi skapa spel utifrån det och det kombinerades då med, med en ganska dyster berättelse mm. om en, en man som då vaknar upp. Alltså det är en helt svartvit värld. Alltså den, här, den här rymdvärlden är liksom väldigt färgglad. Och i tredje och, och så och den, och den svartvita världen, är liksom, då är man inne i ett fängelse. Den är i, i, lite mer sådär realistiskt uppbyggd då, alltså med världen där, man, där vi faktiskt filmade vissa delar. Så till exempel Leif André finns ju med som skådespelare som är oh. filmad skådespelare i spelet. Och man själv är, spelar då som en den här första, utifrån ett första persons perspektiv. där man då befinner sig i en cell, man vet ingenting, man har glömt. Och sen så går spelet ut på att man ska liksom försöka ta reda på varför man är där. helt enkelt. Mm. Det är lite klassiskt då. Men i de här mellansekvenserna så hamnar man då i den här färgglada lite mer drömvärlden. Som, som då handlar om en liten pojkesdröm om att bli just kosmonaut. Och, och för att kunna ta sig ut i rymden. Så det börjar liksom med hans barn då när han tittar på de här programmen, liksom när man först ska sända ut den första människan i rymden och han blir helt fascinerad. Och så byggs det upp, där han, han börjar en sån här kosmonautskola och, och sådär. Och, och den är liksom väldigt positiv och glad och, och hoppfull, den, här, den delen av världen. Och den andra är deprimerande och man är liksom orolig och man vet inte vad som har hänt. Och så blir det bara en jätte, jätte tragisk berättelse som spelas upp då. Mm. Det var ett helt... Alltså så här, det var ett helt flippat spel också liksom. För den här, dels var ju den här Färgglada världen var ju helt flippad, men sen hade vi också då köpt upp ett företag i Linköping. Det var egentligen bara två programmerare som hade startat ett företag som hade gått på datavetenskaplig utbildning i Linköping, startat ett företag. De var också jätteintresserade av spel, så de skulle bygga en spelmotor. Aha. Så då, så att säga, köpte vi upp deras företag så att de blev anställda då hos oss. Vad vi brukade göra på jobbet så här, varje fredag i alla fall, så var att vi satt och spelade Warcraft 2. Ja. Så vi var ju ganska, vi, var ju, vi gillade ju liksom den här realtidsstrategispelen liksom, och, och spelade jättemycket. Så då vi, vi hade ju ingen, så vi tänkte att ja, man kanske kunde ha en sån modul i det här äventyrsspelet, för det är ju faktiskt väldigt roligt. Oj. Så att de gjorde liksom som en... Ja, det blev liksom som en lite realtidsstrategispel-del, som var kopplad till den här världen och där någonstans började spelet bara totalt spåra ur. Och vi tyckte att det, det här är så roligt, liksom, för att så när man är i färgvärlden så helt plötsligt så kan man... Så, så var, för det kunde man inte göra liksom i, i Direct, utan det här var ju liksom en NC++-applikation som låg utanför, så då fick man stänga ner, öppna upp det här andra programmet, så startade den här lilla eh, Reati-strategidelen och sen så, utifrån vad som hände där, så kom man tillbaka till färgvärdena. <laughs> <laughs> liksom, och jag tror att de flesta bara tyckte att det var så, för det, det brukar man liksom inte ha i ett äventyrsspel, att och en sån strategidel. Men vi tyckte att det var så kul med strategi, så vi tyckte att det passade utmärkt. <laughs> Men det, var, nej, det var ett fantastiskt roligt projekt faktiskt. Men det roliga med det var ju också att, det fanns ju flera roliga saker, om det ena var ju att det var, det var flippat såklart, men att det var en ny publik. Jag satt sen i en, en bedömmargrupp för att välja ut alltså, vissa olika här, forskningsprojekt, som skulle få finansiering, som handlade om digitalisering och så. Där. Det var ju ganska länge sedan, så då var ju det fortfarande väldigt nytt. Och Då vet jag att det var en av kvinnorna som satt och bara Åh, jag spelar äh, kosmopolska här och då... Och, och. och så började hon prata om någon av Och det var just, jag gjorde, skapade ett språk till det här spelet också, så att man kunde lära sig <laughs> marsianska. Och <är> som jag. <laughs> och hon började fråga om det här språket. Liksom. Eh, så att det, det nådde ut en helt ny publik. Ja. Och det var ju rätt häftigt. Och vi, och vi visade upp det här tillsammans. men Vi var ju då eh, hade ju gått ihop med ett företag i Köpenhamn som heter Deadline. Så hade skapat eh, Blackout, som också var ett väldigt berättelsedrivet spel. Också, de, hade liksom, de hade skapat en hel, hel värld, i, alltså som en modellvärld, som de sen hade liksom fotograferat och skannat in alla bilder för mm. spelet. Det var en otroligt fin produktion. Och de två spelen visade vi upp i foajén på Draken under filmfestivalen. Så att där hamnar vi som i en annan kontext. Alltså, så vi hade, ah. vi, det blev mer utifrån liksom en... Alltså, kulturkontext, vilket jag tycker egentligen, det är ju det jag jobbar väldigt mycket för nu, att vi ska betrakta spel på det sättet. Det känns som att det var, jag känner inte, alltså det gick mig helt förbi när detta eh, begav sig, men jag träffade någon bara i år på, på tåget och började snacka, och då sa hon att hennes absoluta favoritspel genom alla tider var kosmopolsk. Och då hade jag aldrig hört talas om det innan, liksom. <laughs> och, och, så här, och, jag fick, och när hon började berätta om vad det var för någonting, så var det också sådär, det var sjukt att det här kom <laughs> så pass tidigt också. Liksom. För Det är ju mer nu på senare som det har kommit eh, lite såna där, ja, men, ofta indiespel som mm. har en annan vinkel på, på, på brettan och så. Jag måste bara fråga, liksom, hur, var det ett, en intern satsning, eller hade ni någon mm. publisher? Eller hur ja, den, liksom? alltså, det var en del av det här paketet. Så att vi hade, så... Ni hade förhandlat in den? Liksom. Ja, precis. Ah. Så att det var en del, för att, det var liksom lite det här, vad vi fick göra, för att vi också då gjorde backpacker och eh, med fest i så då var det här den produkten som... Och detta hade ju förhandlats innan jag började, så att det var ju lite därför man behövde anställa fler också, för att de hade fått färdigt det här paketet med de tre produkterna. Mm. Så det var ju, man kan säga, det var ju riskprodukten. Och det var den som kom på initiativ från, från Tatido, alltså företaget. Just det. Men, eh, men det var ju inte lättsålt, kan vi inte säga. Men de som har spelat det verkar liksom, tycka att det var liksom... De, de är så här nöjda med att de har gjort det, får en känsla av. Att det är lite, så här, lite kultstatus ja. på det spelet. Jag hade en student alldeles nu som, som hade spelat det, så hon var bara Oj, jag har spelat en spel. Och då visste hon att jag varit med och gjort det, så hon var bara, du vet, hon bara, åh. Oh, det är så coolt. Och så frågade hon så, men den och den, hon frågade jättemycket om det var någon, någon speciell scen i det här, men hur löser man den? Och då var det så, igen då, det var ju rätt länge sedan. Liksom. Och så bara, ja men du sa det är någonting med liksom, höger, vänster, var flugan sätter sig, hur många, du vet. Och så bara, jag tror att det, det, det är någonting sånt. Hon bara, ja, jag löste det. Så hon spelade nästan alltså, fortfarande, okay. spelade igenom igen då. Ja, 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 ja. Det fruktansvärt roligt faktiskt. Men ja. Det, ja. Ja, man får försöka kolla upp det. här. Men ett annat lite kul sammanträffande är det att den här Mattias Adolfsson, mm. att faktiskt då, det finns en koppling till honom och quizkampen just att, jag tror det var typ andra eller tredje veckan efter vi hade släppt spelet, ja. då var det, vi hade fått kanske 10 000 användare och något sånt där, det hade liksom gått snabbt. Och jag jobbade med tekniken och det var en del buggar. På den tiden så var jag engagerad liksom i varje enskilt supportärende. Och då var det någon Mattias Adolfsson som hade skickat in så här att, att det var någonting som krånglade för honom. Och då hade jag mejlkorrespondens liksom fram och tillbaka där. Och då var det i Gmail så kunde man se så här en, en avatar och det var någon så här teckning, tyckte jag, var, vad jäklar vad är detta? Så klickade jag in där och då kom man in på hans Google Plus-sida. Och då såg jag alla hans målningar som sånt bara, vad häftiga grejer det här var, aldrig talas om den här snubben. Han var helt fantastisk. Satt, alltså, de här teckningarna som han gör nu, vilket jag är väldigt glad att han bara fortsatt göra. Det var ju, du vet, Varje måndagsmöte så sitter han med sin svarta bok och tecknar sådana här bilder. Ja. Han, alltså, han, han kan teckna en sån dubbelsida på en timme med, med den här världen. Alltså, det är helt makalöst. Och du vet, och man, och jag vet att jag är ofta på möten så satt jag bara och tittade helt fascinerat på allting han gjorde. <laughs> så många av de här bilderna finns också med i kosmopoliska, där han har liksom ah. fått slänga in just de här som är mer, de här verkligen tecknade otroligt begåvad person och jätterolig, alltså verkligen så här fantastisk person att ha att göra med. Så det var verkligen, så vi jobbade ju jättetajt både faktiskt med Fest och med kosovo han gjorde ju grafiken till Fest också ju. Så att vi jobbade ju väldigt tajt hela tiden och otroligt roligt. Ja. Och så just de här bilderna som man nu bara gör, alltså nu gör de ju bara det. Ja, det, det, det finns väl, någon. ja precis, det, mm. det finns någon hemsida, så det kan man, jag rekommenderar att man går in och tittar på riktigt ja. snygga, häftiga grejer. Verkligen, och sen har ni släppt några böcker med de här bilderna som också är otroligt fina. Alltså. Det är kul. Men då, då var det här paketet blev klart, och nästa projekt var det här Wannabe. Ja. <laughs> och det är också, igen, något helt annat då. Ja, alltså det här var ju en idé från en av den andra och Jörgen Flodström, som hade den här idén om oh. Alltså man ska komma ihåg att på den här tiden så var det, det som var det häftigaste, var, det var liksom att vara programledare på ZTV. Det var väldigt stort på den här tiden. Det var, Alla ville bli programledare på ZTV. Det var någonting i när, samtidigt som man också någonstans inte helt kunde förstå liksom. Men, för det handlar bara om att liksom vara just programledare på sättet. Det handlar inte om att jag behöver kunna någonting. Eller ska, Vilket utan, program det är. Nej, nej, utan det, bara, det var liksom det högsta målet för ganska många ungdomar alltså på den här tiden. Och det var så himla fascinerande att gå på, på ballafester fester och sådär. Få balla inbjudningskort i brevlådan och, och, och få gå liksom på premiär och så där. Så det var ju väldigt fascinerande i sig då. Och då hade han ju den här idén om att man måste kunna göra någonting med det här. Liksom. Men det var, alltså problemet var väl lite att det var, ganska, det var mer av ett koncept än av en, en helt färdig liksom, genomtät idé. Eh, och i det här hade vi ju då slagit samman med det här deadline och bildat ett eget företag, alltså en eget, alltså som en liten koncern då, med vårt eget förlag som hette Vision Park. Och det var ju för att eh, helt enkelt hålla pengarna inom Alltså för att kunna skapa mer produktioner. För det är ju naturligtvis så när man har en förläggare så tar de ju en ganska stor del av kakan. Och kan mm. man behålla den så kan man investera mer i, i produktioner och så där. Så vi bildade vårt eget förlag och hade då två företag som gick ihop. Då, och då, var, då, då fanns det en ledningsgrupp då med, med representanter från så att säga, själva koncernledningen, som man kan kalla det då, och från de olika de här två företagen. Och så skulle vi då presentera, där fick man presentera idéer. Och då vet jag när vi <går> när skulle presentera, så var det så här, vi vill verkligen göra det. Och, och, då, och så sitter de på det här mötet, ja men kan ni garantera, detta är april tror jag. Mm. Ja, men kan ni garantera liksom att det här är klart till, till julförsäljningen i år? men <går> <går> Och det här skulle då göras, det skulle göras i någon form av alltså, egenbyggd motor. Det skulle göras alltså i C++. Vi hade ju bara gjort det i Director yes. som ganska snabbt. Liksom. Och vi hade ingen sån motor kan jag säga heller. Alltså, vi hade ingen färdig spelmotor. Utan de här programmerarna hade ju börjat, det fanns ju en grund. Liksom. Men det var inte så att den var på långa vägar färdig. Tanken var ju skulle bli ett ganska stort spel. Alltså, så i retrospekt så tänkte man bara, men hur kunde någon ens tro att det här skulle gå? Alltså, hade man sagt nästa års julförsäljning så hade man kanske varit lite mer nära sanningen då. Men då sitter alla bara, du vet det, det fixar vi. Och, det var, och så drar vi igång med det projektet som ju naturligtvis är dömt att misslyckas redan från början. Det ska, ja, det ska finnas 400 karaktärer och det ska finnas så många liksom, olika nivåer. Vad var den grundläggande idén? Liksom då den grundläggande idén var att man skulle börja lite så här längst ner på, en, på någon form av eh, nyhetsbyrå, eh, alltså, tidning eller, eller ja, tv-station eller så. Och så ska man jobba sig upp och hamna på den finaste, flottaste tv-stationen som, som chef. Liksom. Så det var en liten kombination av, eller man kan säga att det var liksom lite backpacker-inspirerat, man skulle då svara på frågor och sådär. Men det skulle också vara mycket humor i det, man skulle liksom känna att det, att det fanns en sån här jargong som var liksom lite så här satirisk. Och det var faktum med att tanken var också lite att det skulle kunna locka fler tjejer att spela spel. För att de var ju också väldigt eh, liksom intresserade av den här världen, För att den tematiken skulle kunna appellera även till tjejer då. Mm. Men eh, det, här, det är så många grejer med det här spelet som är fantastiska. Då, så, då, då anställde vi lite folk som skulle skriva one liners eh, Och det gjorde vi då. Det liksom var one så var liksom Det ska vara... Satir liksom. Och det var ju det ena och det andra. Och så hade vi bestämt också att vi skulle ha vissa riktiga kändisar med. Alltså så, att säga. så att vi hade ju Gudrun Schyman, fast de, nej, det hette inte Gudrun Schyman, utan Gudrun kanske då bara. Eller så var det Leif Loket alltså de, Vi hade ju en massa kändisar som också hade varit med om en del liksom skandaler. Det fanns mycket rykten om dem. Och det, fanns, och, det, och det du vet, vi körde bara rakt. Det var bara rätt in i spelet. Det fanns liksom inga spärrar. Uh, och vi spelar in här med röster och, att, och jag vet att jag Vi hade ju alltså, Dr. Alban skulle vara med på något hörn och göra någon musik, tror jag. Och så tänkte jag så vi, Han skulle vara med i spelet då, så jag tänkte, men fan, vi fan, ska vi inte fråga honom om han kan spela in sina egna lines då? Så jag ringer upp till doktor Alban och pratar med honom <laughs> och säger, Ja, men du, vi har jag säger Skulle du kunna tänka dig att spela in? För han hade ju egen studio, så jag skulle kunna tänka dig att spela in. ja Uh, visst, och jag var ”yes!” Han kom spela in sina egna röster. Men sen fick han ju se manuset och sen hörde vi aldrig mer från honom. <laughs> jag vet inte, jag tror att det var så att han var bara... Är de goa ihop eller? Jag vet aldrig att jag tänkte spela in det här. Vi fick aldrig tillbaka rösten, eller vad? Det var mycket Pippirull och sånt som redan hade liksom kört, skojat något honom. <laughs> ja, och, vet, och han kanske det. inte klarade av att driva med sig själv. Just, ja, och jag förstår, för det, vi var inte snälla. Liksom. Det gick Nej. ju så långt med de här att vi, vi fick ju sitta i tv-studion sen och, och på något sätt göra avbön. Och då hade vi nästan blivit stämda för förtal. Liksom. Så att vår högsta chef, han fick ju sitta i, jag vet att han satt på en sån här SVT, och morgon, eller någonting och, med Gudrun och Camilla Henmark och, och försökte liksom, ja och så fick vi lov att då plocka bort de här värsta då. Så att, och, då och då ska vi veta, det var hade 5400 ljudfiler. Och då fick jag liksom, okay, jag ska sätta mig och plocka bort de här värsta då. Och jag tror jag plockade bort tre, fyra stycken. Sen var det liksom inget mer med det då. Och sen så, så klarar vi oss då. Men, men det som också var väldigt fascinerande med det spel var att vi hade ju då, det var ju på grund av tematiken, och så hade vi ju en helt genialisk marknadsförare då i Pia Evinger, hon hade ju lyckats få kontakt då med Alltså skapa ett, ett samarbete med veckorvyn. Så de körde alltså redaktionellt material om spelet varje vecka under, liksom, jag vet inte hur länge. Och där folk fick liksom anmäla sig för att bli en, en karaktär i spelet och det var tävlingar och man ritade upp, man kopplade liksom eh, de här, hur man skapade karaktärerna, liksom, ritade upp dem. Så fick man följa den processen i, i tidningen och så med de här tävlingarna då. Och, och det var som byggde upp för att nu ska spela komma. Vi hade Kaiju inblandad och gjorde musiken, så hon var också liksom med på något sätt och skulle bli... Alltså det var jättestort, liksom. man kan säga att det var världens bästa marknadsföringskampanj. Det var ju bara den lilla, lilla detaljen då, att spelet ju inte var ens i närheten av klart till jul. Så att när vi vet den här stora, nu kommer spelet, så släpper vi ett spel som Alltså det är ju så mycket buggar, det är ju så ofärdigt liksom. Okay. Så att det var ju egentligen bara att hämta hem och, och så jobba på det i några månader till för att få någonting spelbart. Och det, blev, alltså det var ju typ, alltså det var så synd, för någonstans hade vi verkligen hade vi gjort på ett annat sätt. Alltså det vill säga att vi hade tagit mer tid på oss och verkligen Vi har bytt ju projektledare kanske tre gånger under den här perioden. Vi hade liksom ett team som inte hade någon aning om vad de skulle göra någon gång, för då var det egentligen ingen som riktigt visste vad spelidén var i grunden. Och han som då hade kommit med idén, han, han, han slutade ju mitt i projektet, Oj. så att det fanns ju heller ingen riktig ägare till idén. Utan det var ju mer så här, och nej, nu drog jag svartepetten, nu ska jag vara projektledare för det här. Och jag var ju den som fick det i slutet, liksom, åh nej, det är mitt uppdrag att ro det här i land. Och det var ju liksom, det var ju dömt att misslyckas. Så det kändes lite tröstlöst, men... Men släpptes det? Är ja, här. det släpptes. I den bugga versionen? Ja, och sen, men sen fick vi ju dra in den också då. Ah, okay, <laughs> och så fick okay. vi släppa en ny version. Sen när uh -huh. vi hade gjort om det lite Och gjort det lite mer... Det. Ändrat om strukturen lite, så att det blev som liksom spelbart. Men det roliga är att sen så köptes ju det här av ett franskt förlag, så de sålde det sen under ett annat namn. Med Gudrun och Leif Loket? Ja, jag precis. Jag vet inte om de kanske är lite egna, så att det, ja. det, har ju, det har ju alltså översatts till jättemånga språk. Det är, okay. också, ja. väl, alltså det är också sådär, så på något sätt så, så gick det ju bra till slut då. Men, så det, det, det kan, du har det framför dig att någon gång när du är på någon resa i Frankrike så kommer någon så här upptäcka att ”Åh, har du gjort det här?” <laughs> Ja, eller så var det ”Var det du?” <laughs> ”Var du med i det?” Oh my God. Äh, jag vet inte. Alltså, jag vet inte egentligen hur bra det sålde. Jag vet bara att du har översatts till många språk. För, när jag, för sen var jag, efter att det var släppt någon gång där, så var jag mammaledig. Och sen jag kom tillbaka så satt jag liksom med, jag vet inte hur många, Eh, olika språkversioner som jag fick liksom sitta och jobba med och, och få iväg. Då, jag. Någonstans gick det väl uppenbarligen bra att ja okay, Vid den här tiden med Vision Park, för många andra spelföretag som jag har, har förstått det vid den här tiden hade ju liksom kommit från demoscenen och sen in i detta. Men ni hade en helt annan mm. bakgrund då kan man säga. Verkligen, alltså. Innan de började med spel och patati som det hette då först, så hade de jobbat mycket med alltså, lite mer multimedia produktioner och sånt till företag. Så, så att det här med att göra, alltså, back, när, när Jens och Stefan jobbade med Backpacker 1, så var ju det mer av ett fritidsprojekt. De gjorde ju det liksom vid sidan av, det var ju ingen finansiering eller någonting. Och, och sen blev det ju det så pass stort att de kunde satsa på spel. Så det var från den Sen tror jag i för sig att den sån som Jens har alltid alltid liksom spelat. Han var nog mer en sån som kanske hade spelat mycket och varit intresserad av, av datorer så där från att han var liten. Men annars var vi nog lite udda. Jag tror att vi var lite udda. Vi var ett udda team i, i mm. övrigt. Så. Vi hade ju de här två, som Jörgen och Mattias som kom från HDK, som liksom kom från, mer ifrån ett eh, konstnärligt perspektiv in. Och så jag som kom liksom från datalingvistik och hade egentligen rätt dålig koll, så här, förutom att jag liksom spelat liksom en massa så här spel och så. Men det var ju inte, jag var ju ingen nörd på det sättet. <laughs> liksom. Så att jag tror att på det sättet så stack vi nog ut lite. Vi var nog inte riktigt som de andra. För då, under den tiden så låg ju Dice i Göteborg och då, då hette de ju, jag tror inte de hade bytt till Dice, då jag tror att de fortfarande heter Digital Illusions då. Och då låg de ju i Göteborg, så att, de sätter man ju på någon gång, så här på någon releasefest och sådär. men jag, jag tror att vi var väldigt, väldigt olika. Och vi jobbade ju också med helt olika typer av spel. Ja. De jobbade redan då med, med vad man kan kalla AAA-titlar, liksom. och det har ju vi aldrig gjort. Vi har ju mycket mer, utifrån vad man idag skulle titta på som en indie-spelutvecklare, med, med, med kombination av någon form av multimedia och entertainment, och, som det kallades då. då. Och nu har man ju bytt namn på det, <laughs> men... <laughs> så att vi hade en helt annan ingång i det, tror jag. Och också, vi hade ju också redan då lite så här policy att det skulle vara icke-våld och att det skulle vara, alltså, vända sig till en bredare publik. Och så att Vi var ju på det sättet, och bara det att de ville ha in mig till exempel, var ju också att de eh, jobbade på det sättet mycket mer alltså, progressivt, utifrån vad spelutveckling borde vara, än eh, att de följde i de gamla intrampade spåren och förstärkte den här ganska stora manliga dominanser som fanns. För att jag var ju först där då, men sen så vi ju fler tjejer, så att under den perioden så var vi ju faktiskt ganska många tjejer som jobbade där. Det var ju en hyfsad fördelning, liksom hyfsad könsfördelning på företaget. Ja, men det, det känns också som att ni var väldigt duktiga på att uh, göra spel som fick folk in till att börja spela. För ja. att jag menar, det är ju många som du säger, ja mitt första spel var Fest och Backpacker har ju varit, vi eh, är jättemånga som hade det som sin första liksom, kontakt med, med spel och sådär. Absolut, och det, och det tycker jag ju sådär i när man jobbar väldigt mycket med de här inkluderande perspektiven, så jag är väldigt glad att man har liksom varit med i den delen av spelutvecklingen, där vi var väldigt tidiga med det här faktiskt, och jobbar på det sättet. Och också det här att man kan inte kanske riktigt förvänta sig att nå ut till den bredare publiken om man har en extremt homogen grupp som utvecklar spelen. Det är väldigt, väldigt, svårt för en person att eh, sätta sig in i en annan persons, alltså som en hel, man absolut inte delar samma erfarenheter och försöka räkna ut vad den personen går igång på och tycker om och tycker det är fint och sådär. Man blir liksom, det blir väldigt snävt. Mm. Så att, jag tror att det var väl också en anledning för varför ha in mig, för att de ville ha det perspektivet, de ville ha det här bredare perspektivet. Att i, I den gruppen som var så var de lite för homogena för att kunna liksom, titta utanför sig själva. Och jag på, vi har ju stött på, under de här åren har vi också haft kollegor som har varit om, jag vill göra det här spelet för det är det som jag vill spela själv. Och det är klart att är man då den här typiskt stereotypa spelutvecklaren, stereotypa spelaren, så blir det ju också bara en förlängning av de spelen vi redan har. Det blir ju inte någonting som är något helt annat då. Nej. Ehm, och jag vet att när vi var, vi var ju på ICTS eller vad hette det? Ja, i London, liksom, i samband om att vi skulle prata om backpacking med BMG, så var det ju när spelmässan där men då var, det också, då var det mycket snack om det här, hur ska man nå ut till kvinnliga spelare? Och då, och man hörde såna som, ja men vi anlitar en psykolog för att liksom förstå vad tjejer vill ha. Och jag bara tänkte så här, man kan ju också anställa en tjej kanske. Bara så att det får in det perspektivet och lite nya liksom, ögon på vad det är man gör. Och sådär. Det är ju ett alternativ, men visst man kan alltid anlita en psykolog förstås. Men, men det, kanske går, det kanske är lite enklare att bara anställa lite tjejer. Ja herregud, omväg. Eller hur? ja Okej, okay, men eh, efter Wannabe så har vi eh, Istiden och Chris Cross. Mm. Det var också ungefär samtidigt då? Eh, ja, det här, nu ska vi se här. Crisscross var ju egentligen ett projekt som vi tog över från våran, för då hade vi vuxit. Då hade vi också en studio i Stockholm som hade i uppdrag, det var de som också gjorde Tresan. och de hade då också det här som hette Crossworld tror jag det hette. Ett spel, alltså de, fick, de fick ingen riktig ordning på det, på, hur, alltså på designen helt enkelt. Och alltså jag vet att de på marknadsföringsavdelningen var lite så här bekymrade om vad de skulle göra med det här projektet. Det hade kostat ganska mycket, de har lagt ner ganska mycket tid, men de fick inte riktigt till det. Så det de hamnade hos oss då. Och då var det jag och tre personer till bara. Det var två grafiker och en programmerare. Så vi fyra, vi eh, tog bollen och så bara, okej, okay, vi ska ha typ <går> någonting som ska handla om eh, Ja, Nån form ordlekar och korsord och, och så där. Vi gjorde väl om det, blev väl ingen supersuccé, men då jobbade vi ganska mycket med vilken typ av liksom, ordpussel kan man jobba med. Så att vi, vi gjorde liksom allting, vi fyra liksom skapade liksom det här spelet då. Med, både med, liksom, med design och programmering och, och grafik, allting sånt där gjorde vi då. Så då gjorde vi en helt annan spelidé, den gick rätt så långt ifrån det som de hade gjort då. Eh, och så släppte vi det, och det, det var verkligen ingen succé, det gick aldrig riktigt att få iväg. Jag, det, fast i och för sig ett bra mått sådär att man skickar det liksom till sina föräldrar. <laughs> och så får de köra. För ofta, jag tänker alltid såhär att när man ska göra den typen av spel, vad är målgruppen? Och då tänker jag såhär, jo men det är lite grann de här som, som gillar att som läser mycket korsord, som mm. tycker om, alltså det där, den typen av klurigheter liksom och pussel. Så att jag har ju ofta skickat spel till mina föräldrar och sagt, ja, men testa det här, vad, vad tycker ni, liksom, hur funkar det? Och, och då kan det ju vara så här ibland, att har de suttit och spelat en hel natt, vilket faktiskt har hänt, då vet man, okej, okay, det är lugnt, det här, det här kommer funka. Liksom. Och de körde ju det här, och jag tror att de tyckte att det var ganska, de blev alltid lite extra så förstås, att det var vi som hade gjort det så. Men, men det blev ju naturligtvis ingen succé alls, jag tror att det, det glömdes bara bort det spelet. Mm. Då. Men det var väl inte superavancerat. Det låter som någonting som kanske, nu, nu har jag inte spelat det här själv, men uh, som skulle kunna passa för mobilt egentligen. Ja, Nu ser man ju, alltså mycket av de, spel, alltså de små spelidéerna som fanns i det här, är ju sånt som nästan idag är, spel som finns på mobilen. Jag menar man kan säga att vi hade Russell-liknande moment i spelet. Så att absolut att många av de småspelen är sånt som man, som man kan spela på mobilen idag. Och istiden? Istiden, det var ju, ett, det var ju också ett väldigt roligt projekt egentligen. Vi samarbetade ju med SVT som skulle göra en serie för, för barn-TV då. Som skulle handla om en tjej som världens minsta lillasyster, heter den. Hon fick ett barn, eller en lilla syster som skulle då hamna i kuvös. Men så var det någon som hade tagit alla kuvöserna. Och, och, och grejen är att hon spelar då ett spel i den här Det är liksom hennes sätt att hantera det här med lilla syster Och föräldrarna är väldigt upptagna av det här lilla nyfödda barnet och sådär. Det spelet som hon då spelar är det spelet som vi skapade. Så hon spelar så att säga vårt spel i spelet. Tillsammans. <här> okay. Och då var det också att de här karaktärerna blev liksom verkliga. Så vad vi gjorde var ju att vi skapade ju, som sagt var, de animerade karaktärerna utifrån skådespelarna. Så det var ett väldigt tätt samarbete och vi gjorde all, alla, alla delar av det spelet hon spelade i spelet var ju grafik som vi skapade hos oss. Och sen så, så kunde man då köpa spelet som hörde till den här tv-serien. Okej. Och blev det någon äh, succé? Jag vet faktiskt inte, för precis sådär i sluttampen, då blev jag ju mammaledig igen. I den här vevan så höll vi alltså på att då var det så att nu ska vi lägga ner, så det var ju väldigt... Oj. Alltså detta är ju vid millennieskiftet när var hela den här IT-bubblan som bara spricker. Vi hade ju gått ut och... Det, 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 vårat företag hade ju då släppt på, eh, på börsen, det hade blivit uppköpt av KF Media eh, och gå, ingått då, och, och, och slagit samman med, med PAN Interactive och bildat Panvision Så att det var ju väldigt, alltså vi levde ju en väldigt osäker, så att säga, så att säga, trygg, alltså trygghet på mm. arbetsplatsen just då. Så att jag tror att vi var, det var rätt mycket sånt som vi höll på med då, att bara Ska vi avveckla, ska vi inte få finnas kvar, vad ska, alltså vad ska hända? Ja. Så det var ju ganska eh, rörigt då, vid den tiden. Hur var, kommer ja, det... du ihåg hur, hur det kändes liksom, att leva genom bubblan där? Ja, det var ju sorgligt på något sätt. För att det började ju då med att kanske några av dem som hade varit med i företaget väldigt länge hade ju liksom börjat säga upp sig. Och kvar var, sen jag hade kommit tillbaka efter min första mammaledighet, så var det ju, hade ju kommit väl, det var väldigt många anställda helt plötsligt som jag aldrig hade träffat. Så att Man kom som tillbaka till en arbetsplats som var helt förändrad. Mm. och Med massa människor som man inte hade någon aning om vilka jag var. Det liksom var ett gäng programmerare som satt inträngd i något hörn som man, knappt pratade med. man visste knappt vad de hette. Mm. Och så några gamla då. Så att, och det var helt denna struktur. Så det var väldigt, väldigt Alltså det var, det var liksom en helt ny miljö som man kom till. Och redan där så kändes det väl som att det var inte riktigt samma sak. Jag tyckte väldigt mycket om när vi var väldigt litet fortfarande. Man hade det här tighta samarbetet och man var inne och petade i allting. Och det var väldigt liksom kreativt på det sättet. Men det blev ju så naturligtvis att när, när vi var uppköpta och vi var på en, på en vision hade bildats. Så, då blev det också mycket mer fokus på det här med vad som var mest lukrativt. Så de la ju ner vårt bolag i Göteborg och de i Köpenhamn köpte loss sig själva för en krona, tror jag så, här, så, så att de kunde fortsätta i egen regi då. Så att de valde ju det. Men när, när vår chef valde att hoppa av så fanns det liksom ingen... Eh, den som på något sätt höll i kärnan och själen i företaget, när den försvann så fanns det liksom ingen som var beredd att ta över. Det var också väldigt... För, det var för riskabelt då och så där. Det är ändå många anställda, så alltså det var ju det var ett 20-tal mm. anställda då kanske. Och då behöll de bara den studion i Stockholm som jobbade mer mot kooperativ grejer. Alltså med, gjorde backpacker för Nordea och sådana där uh -huh. saker och, och sen gjorde de Backpacker 3. Uh -huh. Det handlade mest om att, ska, att allting skulle liksom säljas för pengar. Och vi, och vi, Jag tänkte, om, man, om man jämför med hur vi tänkte kring uh, Fest det var så här, det ska vara kvalitet. Det ska vara hög kvalitet på det vi gör. Vi ska ha de rätta skådespelarna, vi ska ha den rätta musiken, vi ska ha rätta. Att allting skulle vara... All, alla detaljer skulle liksom vara ändå med bra kvalitet, så det kändes det som att, men sen handlar det bara om att man skulle utnyttja det som möjligtvis var lukrativt och så bara köra på det, men inte så mycket, vad var det egentligen i backpacket till exempel som skapade den här skälen i det spelet? Just det. Eller de här små detaljerna som, som, som man gick miste om. Jag vet att jag var irriterad för att, för Backpacket 2 hade jag, hade jag implementerat en parser, då. för jag var ju datalingvis så jag var ju tvungen att använda den kompetensen ibland. Då. Ja. Så att om man skrev, om man stavade lite fel så kunde man ändå få rätt eller halvrätt ah. beroende på hur fel du stavade. Ah. Så det var inte så här, för att annars var det ju så att ordet matchades med vad det stod i databasen. Och var det fel i databasen då, så fick du ju fel även om det hade rätt. Det. Så det var också ett sätt att, att inte skulle bli så känsligt för ah. felstavning i databasen. Så det var ju ganska smart då. Just det. Eh, och jag var ju skitnöjd med den här, för den funkade ju rätt bra då. Va? Ah. Och, den, och, och det gjorde ju också att den höjde spelvärdet. För det finns ju ingenting som är så frustrerande att du skriver Gandhi, och så skriver du h på fel ställe och så får du fel. Ah. Då blir du ju vansinnig. För så, men jag hade ju rätt. Men jag, jag kan känna igen det där från, som spelare, alltså, ja. att jag har, varit med, alltså, jag har skrivit fel och så har det blivit rätt. Och så ah. man glad liksom. Eller Ja, och jag kände det, när liksom man att det var en sån här frustrationsgrej. För det finns ingenting som är så irriterande som... Och särskilt då om du har stavat rätt och det står fel i datorn. Ja, då blir du ja. ännu mer irriterad. Ja. Så att det här gjorde ju liksom att en eh, visst utrymme för fel kunde man ha. Och var det halvrätt så kunde man få... Halv, alltså, om det var liksom lite för mycket fel men ändå lite sådär rätt, då kunde man få halvrätt. Det, liksom, det, det är bättre att vara lite förlåtande då mm. än att man är för hård. Och då tyckte jag tyckte själv att det här höjer spelvärdet rätt mycket. Då. Och den fanns ju inte med i Backpack 3. Så jag var så här, Aha. har de miss, du vet, och lite här missat de här detaljerna som, som minskar frustrationen hos spelaren. Yeah. Det kunde jag säga, här, du, du, det är inte bra. Satt, Just det. Men, men när du skulle söka dig vidare då sen, mm. var det självklart för dig eller hur tänkte du? Nej, alltså det var ju så här då, jag, det var då jag gick på min andra mammaledighet faktiskt. Då precis när vi skulle lägga ner, det var nästan helt i samband, så jag tänkte att vilken tur, för nu har jag ett år på mig typ och bara funderade över vad jag ska göra. Jag hade ju dessutom mycket semester och så hade jag ta ut en massa övertid så, jag kunde ju liksom vara ledig bara på, på det först, innan jag ens gick på mammaledighet, så att säga. Men, men sen blev jag kontaktad av Högskolan i Skövde. Det var det en person som skulle göra ett projekt med Evin Falström. För Evin Falström är en konstnär då, som har gjort varianter på monopol. Och den här läraren ville då göra liksom digitala versioner av de här, så man kan faktiskt spela spelen digitalt. Och man får inte, det här är ju som konstverk, väldigt, väldigt, han är en väldigt känd konstnär. Mm. Så att man får inte spela de här spelen. Men, <här> men han hade då eh, väldigt eh, bra kontakt med Öyvind Falströms enka Som ju, hon är så här, erkänt svår att ha att göra med. Men han hade lyckats få en jättebra relation med henne, så att han fick som tillgång till de här konstverken och kunde liksom, eh, så, du vet, få använda dem för att liksom, lägga in dem i Alltså digitalt, så skulle vi skapa de här digitala varianterna av detta. Då. Så där var jag inblandad i hur man kunde liksom jobba utifrån ett spelperspektiv. Då. Eh, så att där fick jag liksom kontakt med, då hade jag för sig varit uppe i Högskolan i skövde, skövde tidigare, när de skulle starta sina utbildningar, som en sån här, typ som ett advisory board, liksom. hur, hur jobbar man med spel, vad gör man mm. och så, där. så, att, så att jag hade haft lite kontakt med dem då innan, men, eh, men då blev jag anställd, för då var det så att då sökte de folk, så då blev jag anställd där direkt. Så jag började egentligen jobba innan jag ens hade gått färdigt med min föräldraledighet. Aha och började jobba som programansvarig då för deras designutbildning. Hur var det att komma in som... För du jobbar som lärare också, antar jag? Eller? Ja, då jobbade jag som lärare, ja, precis. Och hur var det? För det skiljer sig ju extremt mycket, tänker jag, från... Eh, ja, det skiljer sig branschen. jättemycket. Och det var, det var ju svårt på många, <laughs> på många sätt, faktiskt. För att helt plötsligt skulle man ju... Jag hade ju inte tittat på spel utifrån ett akademiskt perspektiv, till exempel. Jag hade ju bara skapat spel. Mm. Innan det, min akademiska karriär, låg ju i ett helt annat ämne. Så det var ju svårt på ett sätt, men framför allt så var det svårt, för det, detta var ju så pass tidigt. Var ju, jag började jobba 2003 med det här. Det fanns ju liksom ingen litteratur ens. Alltså det fanns, ju ingen, det fanns ju inga utbildningar inom spel i princip i hela världen. Nej. Så att om man ville titta och få inspiration för hur har de lagt upp den här typen av kurser. Det ska vi ha en kurs i spelanalys, vad bör man ha med? Eller vi ska ha en kurs i det här eller det här. Vad, vad ska man då ha med i en sån kurs? Vad finns det för litteratur man kan använda sig av? Hur ska vi liksom lägga upp ja, innehållet på kursen? Det fanns liksom inget att gå på. Så att jag ville hitta någonstans, men här har de en sån kurs och så tittar man, okej okay, det här är den kan vi använda då. Så det var ju, i så, så var det ju väldigt, väldigt svårt mm. faktiskt. Men sen, var det ju, sen hade vi ju projektkurser då och, och det funkar ju alltid naturligtvis när man kommer direkt från produktion. Liksom. För det var ju bara att fortsätta med det man har gjort tidigare ungefär att de som gick de här tidiga utbildningarna, det är ju... <går> förlåt. <går> vi ber om ursäkt. Men faktum är att många av dem är, jobbar ju i och de har jobbat ända sedan dess. Så att, det funkar ändå så att, på något Ja, vis. det funkar. och jag tror att det funkar. funkade därför att vi blir mer en sån här möjliggörare. Att det finns, det finns, du har tre år på dig att utveckla din kompetens och väldigt många av dem var ju superdrivna själva. Mm. Det, det är väl jättebra att personerna som har det här intresset samlas på samma plats ja, också. Bara det, jag. och de var ju väldigt drivna så att de de prövar, alltså jag vet att det var ett av de första klasserna jag hade dem, de startade sitt företag första terminen de gick på skolan. Liksom. De var så jäkla drivna. att ah, vi ska göra det här! Och de de så direkt gör ett spel som alltså de ska ställa upp på, här, på SGA, vann priser och, och startade sitt företag redan där. Så att de hade sitt företag under alla sina år där. Och jag tror att jättemånga av dem har varit i branschen sedan dess. Liksom. Så att, Det var ju väldigt många eh, rätt drivna studenter som vi fick in. Men det vi märkte också var ju att det fanns ett enormt intresse redan då. Det var ju, Inga problem att fylla platserna om man säger så på utbildningen. Nej. Och sen hade vi då ett advisory board, så vi plockade ju in typ Martin Wahlfisch som då var chef för eller vd på Massive. Och det var David Polfeldt som nu är <laughs> chef på Massive. Och några sen, alltså du vet, or, or from och någon från DICE. Så, så att vi hade ju några personer som satt i advisory board, så där vi faktiskt gick igenom hela strukturen. Vad behöver man kunna? Vad ska vi ha med för kurser i programmet? Så att vi utvecklar innehållet på en strukturell nivå tillsammans mm. med företagen. Då. Och Sen var det ju bara att jobba vidare. Men sen så flyttade jag ju till Gotland. Då ja, och, just det. och började min doktorandutbildning. Och hur var, För det var också liksom en, en högskola med spelutbildningar där. Då. Mm. Hur skilde sig Skövde gentemot Gotland? Ja, det skiljer sig på sätt och vis ganska mycket. Framförallt så var det väldigt stor skillnad i kultur. Om jag ska vara helt ärlig så var det ju ganska det var ganska grappigt på Gotland. Och mm. de har nog haft väldigt många storvulna människor som hade jobbat med det här. Så att man kan väl säga att där, där Skövde var mer liksom struktur och ordning, så, här, så var det på Gotland mer, mer kanske konstnärligt och lite mer... Ja, på det sättet. Alltså, att man, mm. mer så. Och, och det är nog så att det, det kan man nästan se att det lever kvar, för på Gotland är det ju fortfarande väldigt produktionsdrivet, och de är väldigt starka då när det gäller just produktionsbiten, kanske inte lika starka när det gäller den akademiska biten, medan Skövde kanske då, om man skulle jämföra, ha mer den akademiska biten, men fortfarande har vi ju produktion naturligtvis, och studenterna är ju är jätteduktiga, men om man tittar på var man har sitt fokus så skulle jag säga att där är fortfarande den, den skillnaden mellan, mellan högskolorna. Mm. Men om man, om man tar, jag antar att det här är väl en omöjlig fråga, men när man ska kondensera ner en hel doktorandutbildning mm. till några rader sådär, men vad, vad är liksom förklaringen av, av din eh, doktorsavhandling? Alltså själva grunden är ju dialogsystem för spel ja. och, och att skapa sociala karaktärer. Det vill säga, jag var inte intresserad bara av att skapa ett dialogsystem där man att alltså titta på den här funktionella dialogen eller där man har ett särskilt mål. Till exempel, jag vill köpa en, ett svärd. Det var inte jag som intresserad av. Utan det var mer, okay, hur kan man skvallra? De måste, om de ska vara sociala så kan man använda det som, ett, som en spelmekanik. Att man behöver vara socialt kompetent för att mm. kunna lyckas med sitt uppdrag till exempel. Yep. Och då kan så här, småprat vara en grej eller skvaller kan vara en grej. Så att det handlar mer om att, att hur kan vi skapa dialoger som är mer socialt orienterade i spel till exempel. Och, och, och så handlar det då också om att skapa naturligt språkgränssnitt då, att man pratar helt enkelt med hjälp av naturligt språk. Finns det några sådana exempel? Mm. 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 Det, det, alltså, det finns, jag skulle säga att det finns ett exempel som är, är mycket det som, som jag var intresserad av att göra och det är ju Fossaid, som också egentligen är ett forskningsprojekt. Det är ett spel som är skapat av forskare, där det är, man, man, man själv spelar som en, en karaktär som kommer hem till ett gift par på besök. Man har blivit hembjuden dit. Och redan när man står utanför dörren och ska gå in till dem, och då, då har man inte träffat dem på länge, liksom, det här är gamla kompisar, typ. Så hör man att de grälar och så där, och Sen så, och så öppnas dörren och den här mannen kommer ut och, och har den här fasaden. Och liksom, hej, vad så så roligt! Okay, det känns som att det är någonting som inte är riktigt okej okay här inne bakom dörren. Då. Och så, så handlar det om ett socialt spel då, där man kan spela ut dem mot varandra. eller man kan så att, det handlar om deras relation och hur man kan påverka deras relation genom att själv interagera med naturligt språk. Så man skriver ju då in ja. vad man vill att ens karaktär ska säga. så alltså man kan säga till exempel, ”Åh, hon som heter Grace”, så man kan säga jag älskar dig Grace” och då blir hon lite generad och han blir lite stött. Och man, <laughs> så det kan liksom spela med de här sociala okay. relationerna då. Eh, och det, det tycker jag liksom, det är ett jätte, jättebra exempel på det. Och det, det är på engelska? Eller? Ja. ja. Går det att köpa alla ladda hem? Ja, man kan det? ladda ner det okay. faktiskt. Nu har du några år på nacken, ah. så att det börjar väl bli lite svårt för vissa eh, att kunna köra det då. Men, eh, men det finns fortfarande, det gjordes väl eh, 2005, så att det är som sagt var ganska gammalt. Men de har ju använt det som en forskningsverktyg också, för att utforska dialogsystemet generellt och hur man kan interagera i spel. Så att de har ju använt det, de använder det fortfarande som, som, som ett instrument liksom, för mm. att pröva nya saker. Coolt. Mm. Det är, ju, det är väl mycket sånt där som är på gång nu. Facebook skulle ju ha med Messenger, tror jag, att, eh, att de ska analysera när man skickar till varandra och liksom bryta in om de märker så här att det här verkar de verkar de diskutera vart de ska äta, så ska de skicka in ett förslag, då, typ så här, du borde äta här. Och. Wow, oh, nej. <laughs> men det är lite så här creepy. Mm. Men, um, ja. men det är lite så som man kanske tänker sig att som Siri fungerar eller så på, på iPhone, liksom, att man har en som kan söka information eh, med hjälp av de kanalerna som finns i telefonen. Alltså. Just det. Men du använder naturligt språk för att, för att interagera med den här assistenten. De kan ju säga personal assistant-typ. Det är alldeles väldigt avancerad teknik och det är väldigt, väldigt svårt att få en karaktär att förstå naturligt språk. Mm. Framförallt då om du, om du har en, en värld som blir större och större där det blir fler och fler potentiella samtalsämnen. För kan du begränsa det så kan du alltid styra samtalet på något sätt och då kan du också se till att karaktären har hyfsad förståelse för den domänen då. Mm. Men när den växer så blir det mer och mer komplext. Så att då kan jag, men, men det som är fördelen med spel är ju att du behöver ju inte bry dig så noga om det de säger är sant eller om det är korrekt <här> eller om ja, de beter sig liksom helt. Alltså du kan ju ha ett mycket större utrymme liksom för, alltså för deras beteende. Alltså om du ska prata med en, Om du ringer till SJ, det är ett e Om du ringer mm. dit för att beställa en biljett, då vill du ju faktiskt att det hon säger ska vara sant. Alltså att du faktiskt får biljetten <laughs> den dagen du vill åka, Det är, det är hyfsat viktigt då. Men ett spel är ju inte det viktigt. Där kan ju vara så att... Alltså, klarar den inte det så kan den ju börja prata om något annat. Alltså du, du, har inte den, du har inte det kravet <laughs> på att den ska funka korrekt, men den ska ju uppfattas som trovärdig. Att du ska liksom känna att ja, men det här är helt rimligt, att karaktären beter sig på det här sättet. Mm. Jag kan tänka mig att till exempel Facebook då, som har tillgång till så otroligt mycket konversationsdata, ja. att de skulle kunna ha så här statistiska metoder mm. för att, ja, givet den här textfrågan, mm. så kan vi se i, i datan att då borde det här vara ett rimligt svar. Vi vet inte vad svaret egentligen innebär mm. så, men låt oss skicka tillbaka det. Ja visst, ja, men man använder jättemycket då det som man kan använda med maskininlärning ja, till så. exempel. Och det är ju statistiska metoder för att avgöra på ett ungefär. De är ju inte helt säkra liksom, och det är därför som man Alltså I dialogsystem blir det ju mer och mer vanligt att man använder sig av de metoderna, därför att du vet ju aldrig exakt vad någon ska säga, utan någon kan säga en variant på det. Alltså skillnaden skulle vara att om du har skrivit ner allting som är tänkbart att de kan säga och det skiljer sig lite från det de faktiskt säger, så ah. är det inte säkert att den uppfattar. Det är lite som när jag pratar om här med här: har en databas. Liksom. Om, om allting matchar i databasen så är det okej, okay, men det räcker med att det är en liten missmatch så kan det liksom vara så att den inte förstår alls. Så då använder man ju egentligen statistiska metoder för att säga hur troligt det är att den sa typ det här. Och sen sparar man ju naturligtvis allting som någon säger, ah. så att man får liksom en... Så ju mer data du har mm. för de här, till de här språkmodellerna, desto bättre blir de ju. Men det är ju fortfarande väldigt avancerat och kräver ju mycket träning, alltså träning för datorn då liksom. Det blir ju också, om man ska införa detta i spel, så måste man ju bygga upp designen med, alltså man måste säga, okej okay, vad innebär det här nu egentligen, när vi inte vet exakt vad utfallet mm. kommer bli. Och, och så, men det går nog att det kommer nog komma Ja, det tror jag också. Men, det, det, men jag tror att den största anledningen också till varför det inte finns i spel är ju för att Spelare vill ju inte att det ska vara, alltså, upplevas som att det är buggigt. Alltså att, ja, att, att det blir liksom för... Den här för cast. liksom. Det är så dåligt det här. Att, alltså, man kan bli gör om man pratar med ett dialogsystem där det blir missförstånd hela tiden. För en typisk taktik då för en, en, en konversationell agent är ju att... Jag förstod inte frågan. vad är det, Du vet. Och så ska ja. man gå och upprepa allting. Ja. Och så funkar ju inte vi vanliga människor. Att, men <laughs> jag kan du upprepa <laughs> frågan igen? Alltså, det då någonstans haltade det i det här vad man uppfattar som liksom naturligt eller, eller sådär. Man kanske skulle ha sådana bottar som liksom eh, hela tiden såhär, låtsas som att de förstår. Ja. <laughs> För det är ju en tydlig mänsklig grej. att man såhär, Det var ju och... en av de skillnaderna som jag hade med så att ja, man, då, då, man låtsas eller så börjar man börja prata om något helt annat. Eller, eller liksom. <laughs> det. Och det kan man göra i ett spel, men du kan inte göra det om du ska ha ett system som ska ge ett svar <laughs> <Nej>, på frågan. <laughs> liksom. nej, du vet. Ja, men då väljer vi. Så här, och jag vill åka till Alingsås. Ja, du sa Arboga. Här vill jag, då tar vi Arboga. Det blir jättebra. Alltså, du att nej, jag vill till Men ett spel så skulle kunna vara där skulle ja, ja, ja. du kunna använda de här felen och göra någonting kul av det. Liksom. Ja, just det. Du, du har också varit väldigt engagerad i jämställdhetsfrågor och så, när det ja. kommer till eh, spelbranschen. Mm. Kan du berätta lite om det? Ja, <laughs> alltså, lite grann, Jag var ju väldigt tidig. Jag, vet inte, jag kände inte till någon annan kvinna när jag började jobba med spel, som jobbade med spel i Sverige. Nej. Så att, och då, Så jag har ju rätt mycket erfarenhet av att vara underrepresenterad, om man säger så. Och jag tyckte inte att det var något problem eh, egentligen. Men, men jag märkte ju, alltså några grejer noterade jag ju redan då. Och det var ju till exempel att man kanske värderade. Vi värderades lite lägre, vi fick lägre lön. Och det fanns en tendens att om, om tjejer sökte tjänster så fick man någon idé om att det finns ett sådant stort utbud av just den här kompetensen just nu så att då, då kan inte vi erbjuda så bra löner till dem. Och var det bara killar så var det liksom, de var så fan, du vet det här är så unikt. Så det, jättehöga... alltså, det fanns någon idé där liksom, om att söker tjejer, alltså, då, då, du vet, då är det sån, vi kan bara plocka folk. Istället för att tänka att de utför samma typ av arbete som den här mannen, alltså så bör de ligga i nivå med lön. Men sen, och så har jag ofta, du vet, man har blivit intervjuad, åh, spelar din grabb i affär? Jag, det har varit en fråga som har följt med mig hela vägen. Och sen när jag jobbade på Gotland så, så drevs ju ett projekt som hette Supermarit som var, låg under Genderinstitutet och som var några entusiastiska tjejer på spelutbildningen som startade det här projektet då och jobbade jättehårt med att förändra det för de, de gick, gick ju själva spel liksom. Mm. Och de påverkade, de var, de var inne och påverkade till exempel företagen i hur, de, hur deras styrelser var sammansatta. De gick på DreamHack och gav dem en fysisk känga, för att de hade så dålig liksom, representation av tjejer, och hur man behandlar tjejer var mycket sexism och så där. Och de, de jobbade jättemycket med att få, in, att få unga tjejer att bli intresserade av spel, genom att ha spelkvällar bara för tjejer, och varit och hålla workshoppar bara för tjejer. De tog in eh, sådana som Åsa Ros till exempel, som är då en, en väldigt en erkänd spelutvecklare här i Sverige, som nu i och för sig är i, i Kanada, då, men, men som höll i workshoppar, alltså, som också jobbar mycket med den här frågan. Och då satt jag i deras advisory board. Och det var ju inte så mycket med det, men det var ju väldigt intressant. Men sen när jag kom tillbaka till Skövde så stod det ju i våra mål att vi ska öka representationen av tjejer. Och jag kände att det fanns inget nätverk för tjejer. det fanns inte någon plan för hur man ska mm. jobba med den här frågan. Utan jag tänkte så här, okej okay, nu, det står här som ett mål som ingen bryr sig om att försöka gör någonting åt. Och har man då jobbat inom spel väldigt länge och dessutom inom utbildningarna väldigt länge och man ser att ingenting har hänt i princip. Alltså det, du vet, från det att jag började till, till de här, det var nästan tio år då, så hade liksom ingenting hänt. Det var lika få tjejer fortfarande. Så jag tror bara känna så här, nej, men, nej, men ska vi göra det så ska vi göra det ordentligt, annars så kan vi lika väl skita i det. Så kan vi ta bort det målet? <laughs> så att jag gick tillbaka till Superbarnet och tänkte, vi kan plocka upp För Jag visste ju att de ville att det skulle fortsätta det projektet, så jag ringde hon som var projektledare för det här på slutet och sa, vad tror du, liksom? kan vi bara ta det här nu då och fortsätta? Och hon blev jätteglad, och hon sa, ja men det har ju vi velat hela tiden, att man ska ta den här bollen. Det var ju poängen, liksom, att det skulle fortsätta. Alltså, men då gör vi det. Vi, vi plockar era grejer och så kör vi det här. Liksom. Så jag gick igenom alla deras dokument igen. Jag hade ju jobbat mycket med dem, så jag visste på ett ungefär hur de jobbade. Liksom. Men jag gick igenom alla deras dokument. Och, och så, så presenterade jag ett förslag liksom, för grundutbildningsrådet. Okay, vi kommer att göra så här. Och så hade jag med mig en från, från marknadsföringsavdelningen på skolan, som var super på. Och mina prefekter var också jättepå och tyckte att det här var en superbra idé. Så bara presentera nu kommer vi att göra så här. Vi ska jobba på det här sättet. Och målet är då jag kan dela en tjejer på programmen. Och jag förväntar mig att ni kommer att stötta oss i det här. För det vet man ju också att det är inte alla som gör, man vet att det är såna som rynkar på näsan, och det är jämställdhet, ja, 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 det kommer att bli som vanligt. Du vet, det här jävla, man ser liksom nästan i ögonen på en del. Och det var därför jag satte de lite i den här gissland -situationen också, att nu förväntar jag av mig att ni stöder det här. För då blir det, det någonstans att om de inte gör alltså det blir Då blir de dåliga människor. <laughs> det ja, just det. Och sen så drog vi igång, jag skickade ut ett mejl liksom, till alla Ja, ah, nu kommer vi dra igång det här, ni som är intresserade, vi träffas här. Och, Eh, och så var det några tjejer som tyckte att, det var lite grann, äntligen sådär, och det var många som var ensamma i sina klasser och sådär. Så där, och, alltså vi, började, vi pra, började med att vi bara pratade ganska mycket om hur de upplevde och hur ska vi tänka kring när vi grupper, till exempel. Vill ni ha, är det problem för er om ni är ensamma tjejer i grupp eller vill ni ha fler tjejer? Alltså hur ska vi tänka när vi ordnar grupper? Det är mm. ett basalt problem. Och vad, Hur ska vi göra? Så vi ordnade lite spelkvällar, och så det kom ingen. typ. Men, men ändå gjorde det. Liksom. Och vi ordnade någon workshop för en klass som, som hon marknadsföraren hade hittat. Och så, ah, de lilla workshops, yeah. och kom med i pressen och så där. Så vi fick rätt mycket... Så fort vi gjorde någonting som var liksom pressen där. Och då helt plötsligt så väcktes, alltså, då blev, väcktes ju liksom intresset för det vi gjorde. Och sen så bara vi fortsatte. Vi, hitt, vi som kom på ett namn. Så vi kallade, men Nu heter vi Donna, ja, det blir bra. Och då kunde vi börja marknadsföra oss lite mer och så där. och sen så, eh, jo, och så fick vi ihop ett samarbete med Doris Film som då jobbar med jämställdhet inom filmbranschen. Och, och det var också via så kontakter, hon fick mitt namn via någon på Kulturväst, som och då, då jobbade min man där. Så att, vet man, alltså namnen som liksom, ja. Ja, men jag har hört talas om den, och, och den har hört talas om den. Och så, ja, men ta kontakt, med, du vet hur det blir. Va? Så då kontaktade hon oss och så sa hon, ah, men vi skulle vilja göra ett spel, för vi har gjort en del film utifrån de här premisserna. De har ju något som de kallar Dorismanifest. Och där de då har utlyst till exempel manus som ska vara skrivna av tjejer, och så har de som sagt pengar för att kunna genomföra de här projekten, och det har gått jättebra, massor med förslag har kommit in och så där. Och så här, men nu vill vi göra ett spel för att marknadsföra Adoris film. Och vi vill ha er hjälp då. Och så här, det är en kanonidé, självklart. Liksom. Och de kom in så här precis rätt i tiden. Vi kunde introducera det för studenterna på hösten. Och då var det eh, faktiskt två tjejer som gick första året då som blev supertaggade. Och bara, ja, vi vill ha det, <laughs> det visade sig att en av de här tjejerna hade sökt och sökt bara för att vi hade Donna. Liksom. Oj, ja. Hon var så att jätte, tyckte att det var en jätteviktig fråga, så att de var ju supertaggade och gjorde, skapade idéer utifrån de här specifikationerna som Doris hade gjort. Och sen på våren så skulle de här projekten genomföras att alla fick komma med bidrag. Eh, och så satte vi ihop ett team då för de här grupperna, så att de skulle kunna i så hög utsträckning som möjligt uppfylla de här kriterierna utifrån DORIS manifest, om att det skulle vara alla kvinnliga leads, så många som möjligt i produktionsteamet, skulle vara kvinnor och så. Och så gjorde de här projekten och DORIS var med hela vägen och följde upp och pratade med studenterna och tittade, liksom, du vet, vi har såna här mittenredovisning och de var där och kom med feedback. Och, och de följde upp och så hade de sagt det också, att vi kommer välja ett projekt sen som vi går vidare med. Och det gjorde de. Och det projektet, detta var 2012 som det började, och mm. det projektet är snart klart i år. Alltså. Mm. Så länge har det hållit på. Men det var ju inte bara det att jag gjorde spelet, alltså, spelet är ju en sak, men det var ju också hur vi samarbetade. Så att vi har ju presenterat det här på massa olika här, konferenser och, och seminarier och sådär. Så, där. så att det har ju fått väldigt bra genomslag. Så alltså, vi har kunnat prata om hur vi vill att spelbranschen ska se ut på något sätt. Alltså det blir ju ett, ett konkret exempel på hur man kan jobba och hur det blir när man tittar på spel utifrån ett annat perspektiv. Vad händer när vi sätter upp de här reglerna liksom, för skapandet och när vi har ett, en annan uppsättning i teamet, vad händer då? Eh, så att det, har ju varit väldigt, det tror jag har varit väldigt bra, att just ha ett konkret exempel, att man inte bara står och pratar vi måste ge fler grejer. utan att man faktiskt visar, men vad innebär det? Och hur behöver man jobba? Och då blev det mer så att vi kände att menar, det här med att göra är väldigt viktigt, att göra grejer, alltså vi ska visa vad vi gör genom att göra. Vi ska inte bara stå och prata, du vet på barrikaderna, och, för det har jag ju varit inne på hela tiden, att jag är trött på barrikaderna liksom. jag, jag känner liksom att vi kan stå på barrikaderna och ropa liksom, och liksom här, någon gång ska man ha gjort det, ja. men det känns som att det är gjort nu. Nu måste vi bara göra och visa på praktiska exempel på hur man kan jobba med det här. Hur, hur kommer det här släppas då? Ja, det kommer väl att bli en app, tror jag. Då, men tanken är att det ska inte kosta någonting, utan tanken är att det här är, det blir som en showcase liksom. För nu är du i Skövde igen då och jobbar. Ja. Och Skövde är ju lite av ett spelkluster. Mm. Hur, verkar det som att man får folk att vara kvar i Skövde och starta företag här, eller, eller försvinner man efter utbildningen? Det är ju väldigt många som stannar kvar. Jag tror, att, jag tror att det är en av anledningarna till varför vi har så pass högt söktryck. Vi har ju ett söktryck som borde sjunka, för att kullarna då, alltså de här barnkullarna som föddes vid den här tiden när de började söka, de har ju sjunkit rejält. Nu är vi snart nere på, alltså de som är födda i slutet på 90-talet var väldigt, väldigt små. Så att man har ju pratat om det, att alltså på lärosätten att räkna med liksom lägre antalet eh, sökande till era, till era utbildningar. Och vi har liksom inte sänkt någonting, snarare tvärtom, sedan, så att det har vuxit. Och framförallt så har andelen tjejer som söker växt. Och jag tror att ett skäl är att man ser att det finns en möjlighet att att kunna skapa sina egna företag att Vi har en väldigt bra inkubatorverksamhet som fungerar väldigt, väldigt bra. Och det är många studenter som under andra året skapar liksom ett spel som de sen tar vidare in i inkubatorn och så blir det liksom ett kommersiellt spel. Det finns ju ganska många exempel på det nu i Skövde. Och det skapar ju en, ett intresse för de som söker och ser att shit, det här är ju möjligt. Du vet, vi kan också göra det här. Eh, så det har ju fungerat jättebra. Och så att många stannar ju kvar. Vi har ju över 20 företag i Skövde nu och när jag flyttade dit så fanns det ju liksom Inga, tror jag. <laughs> <laughs> alltså det var ju, och det är ju utbildningen som har skapat detta. Ja, förutsättningarna sjukt. för det. Jag menar, titta på Coffee Stain. Det är ju ut, de startade utifrån ett spelprojekt. Stanlock, mm. samma sak. Alltså, väldigt många av de här som faktiskt är ganska stora företag idag startade ju som studenter. Ja. Ja, det det är, är ganska häftigt faktiskt. Verkligen. Okej, okay, så hur kan man kontakta dig? Man kan kontakta mig på min mail. Jenny.brusk, det är alltså BRUSK his.se Så det är min arbetsmail. Så att his för Högskolan i Skövde, om man nu... Mm. Bra. Vem tycker du jag ska intervjua härnäst? Åsa Ros. Ja. Bra. Tack så hemskt mycket för att jag fick komma hit. Det har varit väldigt kul att höra om din historia. Tack själv. Det var roligt att gå tillbaka i tiden lite. <här> <här> ja, verkligen. I nästa avsnitt bär det av till Blekinge och Karlshamn där jag träffar Mattias Nygren som berättar om företaget The Station där han är VD. Det blir bland annat mycket snack om hur det samarbetar tätt med Sony och Little Big Planet. I väntan på det avsnittet så får ni hemskt gärna gå in på Spelskaparnas Facebook-sida eller skicka ett mejl på infoetspelskaparna.se. Tills dess, ha det så bra!